Boom, boom, boom. One and one dead smash. Va? Nej, vad fan är jag där för? Hur skulle jag? Vi ska få 5 kills. 5 streak då. And your winner Hunger Games, fan feg du. Ska ta din egen. Nej. Sluta fega dig, Dogge. Inte tillåtet. Speciellt inte. Men du spelar. GTA 5. Just det, skjuter min egna bil. Men sluta böga dig för helvete, Dogge. Är du 3 eller 4? Är du 3 eller 4? Åh, för fan. Dogge, vad har jag sagt om att vara en B12? Va? Vad har jag sagt om att bete sig som en B12? Nej! Yes! No camping! Please, jag campar inte! Please no! Fuck, jag gick upp! Jag gick ner istället för att skulle upp! Jag silencer på en pistol! Zari! Fan är det där för? Det var en meningslösa! Någonting jag behövt! Alltså, ni måste kolla. Fan, bakom skiten och sen var jag inte där. La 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 la. Du vet att vad där uppe jag tycker sen så ställer jag mig. Men det är som bara... Vad fan sjunger jag som jävla snälla? Vad fan är det en bil? Det är fan inte bra alltså. Kommer, jag lovar, jag kommer dö av polisen, jag lovar. Det skulle fan inte vara någon nu alltså. Vad fan hört den låten med? Det är just den, min tv-serie. Jävla högsnitt, den får ni fan inte vara någon nu alltså. Om det är borta från mig. Va? Lita bullet. Bullet, vad fan är det? Men sluta. Nej! Yes! Yes, du sank. Vad står det? Vad står det? Snart dör jag. Så två, tre, fem. Åh, just det! Nej, haha, du fick inte på en. Fan, är du? Jag fick inte direkt på mappen. Osynlig. I'm invincible. Aj, aj! Såg jag inte sämst att vara där uppe? Där är något sämst. Gå ut där, jag använder personen istället. Så ser jag vart jag är. Och sen går jag där. Där var det. Men fan! Åh, oh, no! Du dog, eller? Nej, du inte. Mm, vad fan ska vi köra på Ica sen då, på torsdag? Alltså om allt går som planerat, då blir det fan torsdag så jävla gött alltså. För först ska vi bada, det är chill. Fan, nu ska man våga. Och sen! Ska vi bada? Ja, vi ska bada på torsdag. Med klassen eller? Ja, på morgonen. Så jag bara chill. Och sen så ska vi, sen ska jag, Emir och Robin, om Robin kommer, den jävla snöfocken, hoppas jag pratar med Robin. Robin i, eller Robin Anderson. Du vet han som, nej, han som brukar, han som jag brukar vara med på skolan. Mm-hmm. Ja. Ja, då ska jag och Emir och han dra och köpa pizza. Emir? Ja. Det är den gubben på Smite. Why can't I find you? Fuck, jag ska säga, kommer säkert dö av snutjävel. Han kommer jaga dig med polisbil och så kommer jag ta en polis. Polisen kommer! Vet du vad polisen gör med småbarn som köper en bil? Den tär på den. Jag är så nära på att träffa! Va? Fan kan jag inte träffa den. Polisen, jag är med dig för fan. Ser du inte snubben som skjuter borta? Blind, eller? Va? Yes!
Yes, to strong. Hur kunde du vinna? Tack allihopa för att ni kollade på denna video och peace!